Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Tanter på tuben med mig Monica här i Umeå och med Karina i Västerås. Jajamän, hej hej. Hej, vi är tillbaka. Vi har haft uppehåll nu i, ja vad var det sen i julas eller hur var det? Ja, sen före jul. Men nu har vi vaknat ja, upp i vår vintersömn. Ja, börjar nu börjar vi ju... Nu sprätter i kroppen här och, och, och det är ju vår på ingång och, och sådär. där. Överdriv inte här nu. Jag sitter fortfarande och gnuggar mig och undrar, måste jag gå ut ur den här hålan? Men okej okay då, jag, jag, jag är vaken i alla fall. Ja, härligt. Hur har du haft det sen sist, Karina. Och, nej men jag har haft det ganska bra. Eh, jag tycker det är fantastiskt nu att det är så pass ljust. Det är ljust på mm. morgonen när jag vaknar, det är ljust på kvällen när jag slutar jobba. Och, ja, jag tycker det finns hopp om, om en härlig vår här nu. Ja. Och, ja, och sen har vi, jag måste få berätta det, vi har hämtat en ny kamin. Oh, nej! Och, jo. En liten kille en liten kille till vår tjej. Och, oh, okay, men det grattis, är kul. vad heter han? Han heter Leopold. Leo. Mm. Och det Var kul. inte det någon känd person som hette Leopold? Jag vet inte, jag tänker bara på Leonardo DiCaprio. Vi har vår egen Leo här hemma. Oh, just det. Men... <laughs> ja, det är en av mina favoritskådisar, mm. Leonardo DiCaprio. Mm. Mm. Hur har du själv haft det då? Jo, men tack. Det har varit lite så där. Ja, ja. ja, alltså jag, jag behövde liksom verkligen hämta mig efter äh, jul och sådär. så äh, där. Så det har jag gjort kan man säga, verkligen. Men äh, jag börjar som tina upp nu när nu, nu det börjar bli vår och sådär. Men äh, här uppe i Umeå är det ju faktiskt ganska långt till våren. Jag ser att äh, Nere i ja, södra Sverige, Skåne. Um, där är ju våren... Den är ju verkligen ett faktum. Även fast det kanske det kom lite bakslag med snö och sådär, där. Men um, ja, här uppe är den ju inte det vid den här tiden på året riktigt än. Men jag ska snart fira födelsedag tänkte jag. Så jag sitter här och laddar upp. Och, och, och ska partaja lite i alla fall. Ja, det, jag tycker det är underbart att fira födelsedagar. Då har man liksom klarat ett år till ovan jord. Det tycker jag är värt att fira. Eh? Ja. Ja. Du, jag tänkte på en sak. I december, när vi körde vårt race med fyra stycken avsnitt, ett avsnitt i veckan på söndagarna på advent. Det kommer vi ju inte fortsätta nu med ett avsnitt i veckan, utan vi har ju en liten annan tidplan. Vi tänker oss lite grann så här på vårkanten nu, va? Ja, precis. Eh, vi eh, kör några avsnitt, ett i månaden. Mm. Eh, tre till att börja med, tänkte vi. Så ja. tre avsnitt en gång i månaden tänkte vi att vi skulle komma ut med. Eh, på tuben den här gången. Det låter jättebra. Sen på sommaren gör vi lite annat och sen får vi se framåt. Ja, vi tar ett uppehåll till sommaren mm. för då har ju alla, alla andra saker att pyssla med kanske. Så, mm. så får vi se hur det blir till hösten. Så det är så det ser ut till så vidare. Ja, vi lovar inte för mycket utan vi får se hur det blir helt enkelt till höstkanten. Yes. Mm. Men nu är vi här. Och vad, vad var det som hände senaste avsnittet? Nu bläddrar vi tillbaka här, veckan före jul. Vad pratade vi om då egentligen? Det var någonting om influencers. Var det inte någonting om någon serien där man opererade sig och så där? Ja, det var ju du som hittade den här serien, hur Priset vi betalar. Jag, jag såg ju den serien sen och den var ju verkligen sevärd. Ja, på din rekommendation. Då. Så att det var, det var, det var ju intressant och, och, och väldigt, väldigt sorgligt samtidigt, tyckte ja. jag. Ja, jag tycker också att det är sorgligt. Det är en sak för oss som är vuxna, men just alla yngre människor som lever i den här världen och har de här personerna som sina mm. förebilder och som är egentligen ett omöjligt ideal man ser upp till. Jag tycker, jag ja. tycker det är, måste vara en tuff värld, alltså. Mm. Mm. Ja, onekligen tufft, verkligen. Um, um. och Jag känner också att um, 2023 så uh, jag blev jag faktiskt lite ledsen också av att titta på det där. Jag tänkte att uh, vi har väl kommit lite längre, uh, men ja, uh, tyvärr så, så ser det ut som det, som det gör. och uh, det, är, det är bra att man, vi som är lite äldre att vi håller reda på de här sakerna, för att det, det är inte helt oviktigt faktiskt, i den här eh, internetvärlden och sociala mediervärlden vi lever i. Ja, och apropå det, jag tänkte på en sak jag läste här om veckan. Billie Eilish, visst heter hon så? Billie mm. Eilish. Hon hade avslutat alla sina sociala medier, för att hon blev alldeles uppslukad av sociala medier och hon sa själv att jag tror ju på allting jag läste på Instagram. och Hon insåg mm. ju själv att det var inte bra för henne. Så det kommer sådana handlingar också då ur den här världen som inte är så eh, nyttig för någon av oss, tror jag. Mm. Ja, det var, det var ju väldigt klokt gjort av henne. Ja, att, eh, och, um, och så Att klara av att också. göra det. Mm. Ja, ja det är sorgligt väldigt sorgligt. sorgligt och väldigt klokt. för Jag tänker att det blir ännu sorgligare om man inte eh, förstår att det är det kanske man behöver göra eh, ibland, lite då och då. och Det gäller väl i, i alla åldrar att, eh, eh, ja, att lära sig att filtrera och, och sortera. Eh, den enorma mängden information som, som kommer till en hela tiden. Vi fick in en kommentar angående just det här om den här dokumentären och influencers. Så Jag tänkte att jag kunde läsa kommentaren som kom in. Och Då står det så här, är det, är det ens möjligt att jobba som influencer utan ändra, ha utbildning i något eller att modifiera kroppen eller liknande. Säg att någon har blivit uppsagd på jobbet och letar efter ett sätt att tjäna pengar för att få mat på bordet. Vore det då inte fantastiskt om det funnits ett sätt att tjäna pengar på som endast kräver att man är linslus och kan redigera har, har en mobiltelefon och lite brinnande intressen för estetiska saker, som heminredning, mat, kläder eller smink. Hur funkar det här egentligen? Ja, hur, hur funkar det här egentligen? Är vi några som kan svara på det, du och jag, kvinna? Eh, till viss del. Jag tycker att du brukar beskriva det här så bra, just det här med med Youtube att det är så rättvist, därför att vem som helst kan starta en kanal. Det spelar ingen roll hur gammal du är, vilket kön du har, eh, hur mycket pengar du har, vilken utbildning du har, utan vi kan starta en kanal om vi vill det och sen kan vi faktiskt börja spela in med vår mobiltelefon. Det är väldigt rättvist. Ja. Um, det är både på gott och ont där, tycker jag. verkligen. Det är väldigt fint att, att, man kan, att alla kan få vara med och leka. Det är en väldigt fin tanke och det, det funkar ju också så. och Det ser man också väldigt mycket av på sociala medier överhuvudtaget. Och inte bara här på Youtube. Just att, ja, att det, det är tillgängligt för vem som helst och de, de flesta kan posta någonting i någon form. Så det är väldigt inkluderande. Men sen, sen finns det ju då ja, dåliga sidor av det här naturligtvis. Mm. Men går det att göra karriär och tjäna pengar utan utbildning inom det här området? Men med bara ett brinnande intresse? Hur, hur tänker du själv på på din kanal och på Youtube? Ja, alltså jag har ju inga som helst karriärsdrömmar mm. med min Youtube-kanal. Så att det, det tänker jag inte på överhuvudtaget. Utan eh, jag har ju min Youtube som en hobby. Och eh, jag, jag är här för att ja, få utlopp för min kreativitet och, och så vidare. Men eh, det jag... Det, det jag ser det är, ju, det är ju verkligen alla typer av grader av äh, människor som äh, har gjort karriär på just Youtube. Då. Äh, det, det är väldigt varierande kvalitet på, på människorna. Som, men det, det, det behöver inte betyda någonting äh, hur... hur huruvida de har lyckats eller inte. Det kan, det kan finnas de som har lyckats otroligt bra som producerar väldigt låg kvalitet på sina kanaler. Och så finns det de som har väldigt, väldigt hög kvalitet på sina kanaler och det kanske inte går fullt lika bra för dem. Men ja, så det, det där är väldigt intressant. Men vad det gäller det här med Eh, skönhet och så vidare, så är det, ju, eh, det, det är ju någonting som man slås av väldigt mycket. Att det är eh, då man eh, hamnar... Det, det spelar nästan ingen roll vilket forum man han, hamnar på. Eh, så om det är TikTok eller Youtube eller eh, Instagram och så där, det är enormt utseendefixerat. Det är enormt fokus på utseende. Då om vi då kommer tillbaka till den här kommentaren och till eh, eh, den här serien så, så, se, så då, det ser man ju eh, väldigt, väldigt tydligt både på svenska och eh, utländska, ja, om vi nu tar Youtube då. Eh, så tyvärr så ser man ju hur det avspeglar sig väldigt, väldigt mycket i de här influencerserna. Och eh, krävs det att eh, man... Behöver man någon utbildning eller så? Nej, det behöver man ju inte. Men man kan ju absolut bara starta från ingenting. Det räcker ju med att man har något sorts brinnande intresse. Ja, jag tror att det är bra att vara målmedveten. Jag tror det är väldigt bra att tänka igenom vad man själv vill med sin kanal. För har man ett mål, då kan man göra val så att man hela tiden går mot sitt mål. Men jag tror också det är viktigt att man kommer ihåg att det är hårt arbete som ligger bakom. De allra flesta som har kanaler har ju haft sina kanaler under många, många år och har ju kämpat med att lägga ut videor och öka sitt prenumerationsantal och få fler och fler tittare. Och jag tror att man gör lite fel om man tittar bara på de här stora influenserna som har lyckats. Bianca har vi då fler personer. Therese Lindgren kanske. Mm. Ja, och Helene Torsgården, väldigt stor Torsgården. Ja, mm. och Att Det kanske inte bara handlar om att tänka att man ska bli som dem. Utan det gäller att hitta sin väg, tror jag. Väldigt mycket också. Ja. Att inte ge upp. Ja precis. Det, här, ähm, det är ju, De flesta är ju faktiskt inte... vad va kan det, utan, utan att veta de exakta siffrorna, så är ju min gissning på att ja, kanske 98-99 procent lyckas ju inte, utan att då man är mera... <laughs> kanske som, som i mitt segment, då, där man har några hundra följare och så där. Äh, det, det trivs ju jag väldigt... Bra med. Men vill man då växa och bli stor och bli större, då, då ska man ju ha det i åtanke att man är förmodligen bland väldigt, väldigt många andra, kanske så pass mycket som 99 procent. Så, så då kan man ju börja förstå att det är ju väldigt svårt att bryta ut sig därifrån och bli liksom någon, någon för Therese Lindgren till exempel är ju redan uppfunnen Hon, och, och, och att uppfinna det igen det är ju, blir ju väldigt svårt. Men kan man gå någon utbildning då? Jag tänker på det finns ju sådana här coacher och sånt där, det ramlar ju jag över ibland på, på Youtube, ibland får jag något mejl också med sådana som vill erbjuda hjälp, för att min mm. kanal ska växa och så ja. men kanske finns någon sån. Som... Det, ja, kan... det är ju intressant att, att det har börjat komma mer och mer, så för det finns ju uppenbarligen ett behov av det. Um, så ja, finns det ett behov så då uppstår det ju också... Uh, ja. Någon som vill täcka upp behovet. Så det är ju väldigt intressant. Vi får väl se. Det kanske kommer något influencergymnasium. Precis som det gjorde med spelvärlden. Där man, man, på början av 90-talet. Vem hade kunnat tro och ana att det, skulle, att det numera finns E-sportsgymnasium. E jag minns den tiden mycket, mycket väl på 90-talet. hade aldrig kunna föreställa mig att det skulle se ut så idag. Nej. Ja, det är en tanke. Vem vet? Ja, så vem vet, det kanske kommer ett influencer-gymnasium. Mm. Du, Karina, du hade ju en liten trendspaning, hörde jag. Låt höra. Ja, det är någonting som jag har tänkt på de senaste månaderna när jag har inte bara titta på Youtube, utan sociala medier överhuvudtaget. Det är ju många influencers som är runt 30, 25-30. Och de blir ju gravida och får barn. Ja, och det, det stämmer. Jag, ja, och det jag har tänkt på då, det är vad kommer nu hända med deras kanaler? De jobbar som influencers, de, det är därifrån de har sin inkomst, från sin kanal och från sina samarbeten. Och sen får de då barn. Kommer, kommer de fortsätta med Youtube? Jag vet ju att när man får barn så får man ju andra värderingar, och alla kanske inte vill exploatera sina barn heller på sociala medier. Mm. Men vad kommer hända? Jag tycker det är lite spännande faktiskt. Kommer... Kommer de finnas kvar och göra om sin kanal eller kommer det öppna upp en lucka kanske för andra åldersgrupper? Kanske, ja. eh, 65 plus kanske? Ja, apropå det. Precis. Ja, jag ja lite tanter här... kanske. Mm, exakt, jag såg på den här serien Hotell Romantik som gick på SVT, där 65 plusare åkte och dejtade i Alperna. Alltså, wow, Vil vilken serie, den var helt underbar. Och de... ja, jag har inte sett den. Nej, och de tanterna är ju på YouTube nu. Det heter Livet efter 65 heter ja. deras kanal. Mm. Det, är ju, det är ju jätteroligt att, att de är... För jag har ju kollat upp, du har ju nämnt det här för mig, så jag har ju kollat upp den, fast jag inte hade sett den där serien. Så mm. jag tycker det är fantastiskt roligt att de är här på YouTube och tar för sig eh, som de eh, tanter de är. Ja, tycker jag är jätteroligt. Eller kommer det bli så att, att det blir här mer familjekanaler? Att man har med mm. sig sin, sin man och sina barn, och gör ja, mer sådana lite mysigare vloggkanaler? Jag, jag vet inte. Ingen vet ja. vad som kommer hända. Som allas vår Helene Torsgården. Det kanske bara blir Helene Torsgården eh, gånger eh, flera tusen framöver här nu i, i all den här babyboomen. Ja, och det är lite grann som du sa med Therese Lindgren. Hon är ju redan uppfunnen. Det finns ju bara en Helene Torsgården, förvisso. Ja, verkligen. Vad, vad är det som gör Helene Torsgården så eh, himla populär egentligen? För hon är ju onekligen en populär... Finns det någon som har någonting ont att säga om eh, Helene Torsgården? Jag tror inte det. Nej, det tror jag ju inte. Hon är ju en sån person och hennes kanal som många åldersgrupper kan titta på. Både jag och Victoria mm. tittar ju på den kanalen och vi tycker den är lika bra båda två. Mm. För det här har vi ju funderat lite grann på, vad är det som gör Helene Torsgården så himla populär egentligen? Och det är kanske så att eh, det, det kanske kommer att komma lite flera ja, eh, kopior på Helene Torsgården. Eh, det skulle faktiskt inte förvåna mig i den här babyboomen. Eh, du sa ju att hon... Eh, att hon kan ses av många olika åldrar, det är ju en sak. Men vad har vi mer? Ja, en sak som jag tänkte på veckan, det är ju att hon är ju så himla relaterbar. Och sen så, hon är ju ärlig. Hon är ju den hon är. Hon pratade om att hon hade gjort cellprov. Och sen pratade hon om vikten av att göra cellprov. Och då vände hon sig då till betydligt yngre personer som hänger på hennes kanal, men även äldre. Men hon förställer sig inte, utan hon berättar bara precis som det är. Och det känns väldigt ärligt att göra en sån sak. Hon lägger inte på något filter. Eh, hon känns väldigt relaterbar. Och sen också tycker jag ju att, för min del är det ju mycket det här, jag får den här Bullyby-känslan. Det är ju som att titta på en film när jag tittar på ett avsnitt av Torsgården på söndagarna. Med, med mycket barn och mycket djur och sådär. Men hon är ju väldigt naturlig och hon visar ju hur det är. Hon, hon, det är inget tillrättalagt utan hon kan också visa mm. sjukstugan och att det är stökigt och nu körde vi bara uppvärmd mat. Och, så att hon känns som en vanlig girl next door på något vis. Ja. Ja, det är ju hennes allra största vapen, just det här att hon är så otroligt relaterbar. Så, så är det ju. Och det är ju en... Ja, utan att riktigt veta så är det nog en, en konst att kunna vara så, att våga vara på det viset. Och det, där har hon ju lyckats otroligt bra. Mm. Det finns nog flera andra goda exempel på det här, men, men Helen Torsgården hon är duktig på så oerhört mycket. Hon, hon är väldigt duktig på att producera sitt material och, och hon är väldigt duktig på det här influ, vad heter det? influerandet, influ, influensandet. Nej, <laughs> gud, så heter det inte. Ja, du fattar vad jag menar. Hon är väldigt duktig på det. Jag har tänkt på att Eh, som vi pratade om i början här, hur, vad krävs det egentligen att bli en influencer? Så kan man nog titta ganska mycket på Helene Torsgården, hur gör hon egentligen? Och eh, just det här med de här samarbeten och reklamen och så vidare, så har ja, hon en otroligt fin och bra balans. Eh, och hon kan gärna bjuda på ett avsnitt som inte innehåller något samarbete överhuvudtaget. Hon är väldigt blössig Helen Torsgården. Medan andra då influencers, de har ju... Det här är ju deras heltidsjobb. Och då har de samarbeten i samtliga avsnitt. För att det är det deras kanal går ut på. Medan Helen, hon, hon kör lite sin egen väg där. Och, och ja, det är inte alls säkert att det kommer ett samarbete bara för att hon har släppt ett avsnitt. Det helt rätt i. Och sen en annan sak, du måste jag fråga dig som är fotograf. Hur, hur, hur är hennes filmande och fotande? Ja, eh, Helene Torsgården hon har verkligen ett öga för det här med foto och film. Men sen det här att, att fotografera och att det här dagliga vloggandet, det blir... Eh, alltså, här, och för att Det är likadant för mig om, om, om jag vloggar. att Det kanske inte blir den, den bästa kvaliteten och så vidare. Och så och så. Och man, det ska ju vara väldigt så här direkt och jag tycker inte att det gör någonting. Jag, jag, jag tycker inte att det behöver vara kvalitet. Alla de här som strävar efter att det ska vara så hög kvalitet och man ska ha en riktig kamera och allt vad det nu är för någonting. Det bryr sig ju uppenbarligen Helene Torsgården inte om. Hon, hon, hon pratar en del om utrustning och kameror och så där. Och, eh, hon, eh, hon, hon har bra kvalitet, absolut. Men hon kan också låta det glida igenom att ibland kanske inte det inte alltid är så bra kvalitet. och Det tycker jag är väldigt sympatiskt och fint. Jag tycker bara att det blir mer på riktigt och att det blir bra då, för att det är ju så det är. Ett, ett, ett fint foto, det är ju, det är ju liksom en, en, ett, en konst som man har jobbat fram, det är ingenting som man bara kan knäppa fram så här. Och, och då, ja, Det blir ju som mera vardag och det blir mer så här rå vardag och på riktigt då. Så att jag, jag har absolut ingenting emot det, men jag ser hon, hon har verkligen ett öga för, för foto. Hon, hon förstår liksom hela... Det, Och man, det ser man. Allra, allra tydligast i hur hon klipper sina videor. Ja. Eh, då, där, där har hon ju det, det är ju... det är ju här hon skapar magin. Hur hon klipper och hur hon lägger in små texter med barnen och så vidare. Hennes komiska timing. Hon, hon är verkligen... Hon är verkligen... Eh, på eh, många saker eh, inom just det här fotandet. Hon, hon, hon är väldigt bred på det sättet, tycker jag. Mm. Ja, hon är duktig. Mm. Och du som tittar, vad tror du då varför är Helene Torsgården så ja, populär? Ja, håller du som tittar på Helene Torsgården till att börja med, vem gör inte det, <laughs> undrar jag. Ja. Ja, <laughs> ja för det, det ska jag säga, det är en av mina favoriter här på, på Youtube. Jag har en hel del, men hon är ju en av dem. Mm. Uh, och... Um, så det vill vi jättegärna höra från dig som tittar. Tittar du på Helen Torsgården och håller du med oss i vår lilla analys här av vad som är en... Är hon ett bra exempel på en bra influencer? Ja, det var vårt avsnitt som vi hade idag. Har du som kollar på det här några frågor till oss? Några frågor om dagens avsnitt eller kanske om du har några idéer till kommande avsnitt så hör gärna av dig här i kommentarerna. Eller gå in på vår Instagram, för det har ju vi. Gett. Tanter på tuben på Instagram. Så kan du skicka oss ett DM där om du vill vara anonym. Eh, vad ska du hitta på nu, Karina? Oj, jag vet inte om jag törs berätta det, men jag ska faktiskt bli spott. Jaha, nej vad spännande. Det är jättespännande. Jag har blivit spådd några gånger tidigare i livet. Och nu ska jag bli spådd igen. Så att, eh, vi får väl se eh, om jag kan berätta någonting av vad hon får fram. Ja, det blir korten. en liten cliffhanger till nästa avsnitt. Och det kommer ju att komma då eh, den, ja, runt, ja, i alla fall i slutet på april kan vi lova. Så ett avsnitt i månaden, så ja, det blir en jättelång cliffhanger. Men, men så, så spännande. Ja, jag, jag kan i alla fall lova att jag ska eh, fråga dig, Karina. Sen kanske inte du kan lova att du svarar. Vi får väl se. Vi får se. Ja. Tack för idag. Tack till dig som har tittat och tack till dig, Karina. Så hörs vi snart igen. Ja, det vi. Hej då. Hej då.